Kan vi tappa glas? Kolla. Ja, hej hej. Det är jag, mormor, som är i farten igen. Ska försöka spela GTA. Får se hur det går. Jag hoppas ni håller tummarna för mig. Och jätteroligt att ni tyckte om det förra filmen. Så då kör vi igång. Kommer du ihåg kontrollerna någonting sen sist? Nej. Den här musen rör du runt med så här så du kan kolla vart den är någonstans. Kommer du ihåg W-va framåt? Mhm. Ni ser då åker den framåt. Ja, just det. Exakt. Ja. Och sen S är bakåt. Om du trycker S då går den bakåt. Ja. Lika med en bil då backar bilen. Ja, ja. A är vänster. Vi ser då vrider vänster så trycker du A och W samtidigt. Ja, just det. Svänger du sådär. Ja. Och sen D och W, då svänger du höger. Aha. Och framåt så blir det sådär. Och sen tänkte jag, i förra avsnittet så gjorde du ett stunt med en motorcykel. Ja. Du gjorde bakåtvolt. Mm. Så nu ska du få göra ett stunt med en bil. Så först måste vi fixa en bil. Du försökte sno en bil i förra avsnittet. Ja, men den hamnar ju i vattnet. Ja. Så. Så måste du hitta en bil. Då får du stanna. Bra. Tryck FF bara en gång så här. Så, kolla runt lite med musen, se om du kan hitta en bil någonstans. Det står två bilar där borta. Så trycker du F nu. Då borde han gå in i den bilen. Så börjar du backa. Åh jävlar, det var svårt. Höger vänster. Tutar han på det här? Ja. Du kommer köra in vägen. Det är sönder hela väggen. Det bara hänger. Vi ska upp hit. Så du måste åka en ganska... Upp i bergen? Ja, så att du kan hoppa av och på. Det blir ingenting. Vi kommer komma fram till det där berget om en timme ungefär i den här takten. Om vi kommer fram alls. Oj, jo. Nu kör du på, nu kör du på. Gud, kolla, nu har du blod på bilen. Vi gör så här, vi fuskar lite så får vi in en snyggare bil. Ser du kullarna här framme? Tanken att du ska åka mot dem och sen bara hoppa upp i luften och sen ska du landa på alla fyra. Vänta, nu kommer traktorn, nu kommer traktorn. Nej, titta, nu kom den precis då. Jag får vi backa ju om det. Så håll in A nu. Så snurrar du, så du landar. Perfekt. Här har vi den. Titta. Perfekt. Nu är vi tillbaka på samma hoppe som förra avsnittet. Där gjorde bakåtvolt med motorcykel. Sen hoppa, ja då. Nej. Men kolla, du landade ändå. Kolla vad snyggt det där. Ja då. Och det är från den bilen. Nej, men där är ju en bil uppe. Där tog det snart. Var kom den ifrån då? Åh, kör jag i. På väg någonstans. Du ska göra ett skjuttest. Du ska testa din träffsäkerhet. Oj. Med vapen. Jaha. Jag tror inte vi gjorde någonting förra gången. Nej. Du slogs bara med folk. Körde ihjäl dem och dränkte dem av. Prova med en liten pistol först. Okej. Du siktar in med höger, den här. Jaha. Ser. Testa skjut på den bilen. Ja. Och sen testa skjut på den här bilen till höger. Ja. Och sen bilen här till höger. Så. Det här är liksom lite träning. Något som du ska göra framöver. Skjuta. Åja. Oj. Det var. Han är där. Skjut. Missan. Där du fick han. Kolla om det. Polisbilen står där. Kom igen. Vad siktar du på? Siktar in. Jag skjuter du på bron och står där nere. Nu har polishelikopter också. Nu dog du. Du var för seg. Gud. Ja, titta, det blir alldeles svart. Ja. Jag sätter på nu så att du inte kan dö. Vad bra. Kolla bilen. Nu har han skjutit av däcket på dig, ser du? Nu har ingen bakdäck. Åh, jävlar, du nu sprängs bilen. Skjuter jag här? Ja, det är bara att köra. Till vänster? Ja. Inte ner i marken. Du spränger hela staden. Kolla. Det kom curry, segrande. Nu är en katt, kolla. Han står och stirrar på dig. Ja. Kolla. Men gud, var kom den här ifrån? Gud. Nu kom den taxi någonstans och körde på alla. Ja. W, så. Jag ska bara gå på toa, jag kommer snart. Okej. Nu vänder jag här. kom du upp dit? Vad gjorde du? Skills. Vad hjälper du med det där? Nu är vi klara för idag då. Ja. Du gjorde lite stunt här i slutet som jag inte vet hur du gjorde. Ja, men det var en hemlis sådär. Okay. Ja, du får, jag ska lära dig någon gång. Okay, tack. Men ja, du får avsluta videon igen, lika som sist. Ja, ja, då var det färdigt för idag och jag tycker det har varit jätteroligt. Jag hoppas att ni också har tyckt att det var roligt. Och har ni tyckt det så gör ni tummen upp. Skulle jag bli glad. Och så hoppas att vi ses snart igen kanske. Ha det så bra allihopa. Hej då!